Karlsson lyfter den där och det är bra spelat och det är 1-0 för Sverige. Det är Albin Airisniemi som gör det på passning. Gårdagens match mellan USA och Finland. Nu ska vi följa det här först. Det är ett väldigt fint lyft fram mot Edlund och titta på avslutet från Kristoffer Edlund. Det är 3-0 för Sverige. Det är Martin Johansson med nummer 24 på ryggen. Så uppställd som tredje skytt. Det blir Airisniemi och där spräcker Sverige också. Ett skott och returen sitter i mål från Landström. Det är Fagerström. Spångberg. Landström, ja det är en bra Landström och får på en riktig kanon. Skottet är bra, det är riktigt bra och då gör USA sitt första mål. Skottet och det blir en retur och den sitter i mål. Edlund gör sitt fjärde mål. Verkar okej. Greg Olsson och hörna då igen för Sverige. Skottet från Erik Pettersson sitter. Lyft fram mot Edlund. Edlund får ner den där hur läckert som helst. Och lyftet är ju strålande också från Henriksen. Men se på din Karlsson. Airisniemi. Airisniemi släpper inte Henriksson. Nu går bollen som på ett snöre och avslutas på ett väldigt bra sätt för... Ja, vilken nedtagning från Edlund. Edlund är fri och Edlund gör 12-1 för Sverige. För läget vi har så här långt, 1-30. Landström kommer här, släpper den till Broberg. Broberg till Karlsson och Karlsson, ja, osjälvis spelar han fram den där tillbaka till Broberg som gör. Vi konstaterar att efter 7-1 i paus så blir det 6-0 här i den andra halvleken, totalt 13-1. På tavlan till Sverige som då tar andra